Ja, Micke, hur skulle du beskriva din första tid nu i Häcken? Att det är alltid spännande och utvecklande att komma till en ny grupp. Känna nya personer som man jobbar med varje dag, så att trevligt. Vad är intrycket av laget så här långt? Väldigt ambitiös klubb, väldigt ambitiösa spelare, ambitiösa ledare. Mycket energi och man suktar efter att göra någonting bra. Vad var det som lockade med just Häcken för dig? Just att det finns en framåtanda. Det är en klubb som har varit på framåtmarsch över en period och man har skaffat sig förutsättningar med en ekonomi i balans och goda faciliteter och en bra nybyggd arena och spännande spelartrupp, så att den kombinationen. Du med din bakgrund i AIK och IFK Göteborg, om du jämför lite mellan klubbarna, är det någonting som sticker ut så här långt? Alltså den gemensamma nämnaren är att det är duktiga fotbollsspelare självklart. Sen är det så att varje klubb har ju sin unika värdegrund och tradition och historia. Och den fanns i Solna och den fanns i Göteborg och den finns på Hisingen. Och det är det som är spännande, liksom, att se till att försöka göra sätta sin egen prägel på det med klubben bakom sig och med värdegrunder som man har jobbat upp över tid. Hur var tiden utomlands för din del? Spännande. Kina är en spännande marknad. Självklart annorlunda, men också utvecklande för mig som ledare. Att kunna i vissa delar följa sin filosofi fullt ut, men i vissa delar också att kunna göra avkall på det och helt enkelt anpassa sig till en annan kultur och miljö, vilket är också utvecklande. Är det någon del i ditt ledarskap som du känner har förändrats under den här tiden? Jag tror att mycket av mitt ledarskap präglas av min personlighet. Jag är driven, jag är energifull, jag vill någonting. Samtidigt så är det alltid så att ledarskap handlar extremt mycket om erfarenhet och senioritet. Med ytterligare par hundra träningar bakom mig, ytterligare matcher, vinster och förluster. Så att egentligen det, erfarenheten och sen att exakta saker kanske är svårt att plocka fram så här och nu, men erfarenheten att jag är ett par hundra träningar bättre. Det var ganska lång träning för er en del här idag, väldigt intensiv verkar det vara också, du sprang med hela tiden. Ska det vara så här hela året för din del? Det handlar om att försöka sätta träningar där vi tränar matchen. Det är väl någonting då som kanske skulle ha ändrat mig lite grann de sista åren, att jag vill vara mer konkret och träna det som gör att vi vinner den enskilda matchen. Så måste man ju självklart ha en process där man jobbar med långsiktighet och spelarens utveckling och allt det där. Typ så. Självklart fysiken är väldigt viktig också. Så att, det är där man får hitta en bra kombination av alla de bitarna där. Och jag känner att träna matchen och vara tydlig med hur vi ska göra, det är väl en sak som blir extra viktigt för oss i år. Det är tidigt än så länge på året, men har ni hunnit prata om några interna mål med 2017? Nej, BK Häcken blir det. Under 2016 års säsong så blev BK Häcken 10 med 11 vinster. Och då har man en ganska stor distans upp till den yttersta toppen. Och vi självklart vill utveckla oss och som lag och som spelare. Och då gör man det, så då ökar också förutsättningen självklart för att man ska få bättre resultat och komma högre upp på tabellen. Men några specifika målsättningar har vi inte. Däremot, det är inget lag som vill vara 10. I ett lite längre perspektiv då, ser du Häcken som bäst i Sverige? Det är klart, men man måste ju, det är klart att man måste våga spänna bågen och ha en vision och tänka tanken att man kan stå längst upp. Samtidigt så har jag lärt mig det att man får inte drabbas av någon form av hybris, det är rätt att man gör det. Det är också viktigt att man tar steg för steg och nu är det viktigt att vi gör det vi har bestämt och att vi utvecklar vårat spel offensivt och defensivt. Jag har tryckt väldigt mycket på att poängtera helheten i fotbollen. Att varannan gång så i fotboll så har du bollen och varannan gång så försvarar du. Och båda sakerna är lika viktiga. Och gör man det på ett bra sätt så förhoppningsvis så får man en bra placering. Men jag tycker att många klubbar rustar väldigt bra. Många klubbar ser väldigt starka ut och så det måste vara väldigt ödmjuka, men kan man kombinera kvalitet med ödmjukhet och organisation så kan det bli trevligt.